Sändningarna från SM-veckan sponsras av Svenska Spel, Technos Färg, Skellefteå Kraft, Norra, medlemsförening för skogsägare, och Prioritet Finans, finansiella tjänster för företag. Solen strålar över Vitberget i Skellefteå. Vi hälsar er varmt välkomna till den tredje dagens tävlingar utav SM-veckan i Skellefteå 2018. Idag kommer det mycket att gå i teknikgrenarnas färger. Vi har både cykeltrial och X-trial som kommer ju stå för helt fantastiska konster. Precis som man kommer göra här borta i slopestylebacken, där både snowboardåkarna och freeskiåkarna kommer att bjuda på 1080 och 900 och X-Cork och allt vad det nu heter i den backen. Men först nu på morgonen så är det stafetter i skidor. En institution i svensk idrottshistoria. Först ute damerna, sedan kör herrarna. Och vi tog och pratade med favoritlaget på damsidan, Piteå Elite, med Mia Eriksson och Charlotte Kalla som såg fram emot det här. Det ska bli jätteroligt. Vad säger du om era chanser idag? Har alla en bra dag och åker på sitt bästa, så tror jag vi har en bra chans. Charlotte, hur ser du på den här stafetten? Ni är som sagt regerande mästare och har vunnit flera år på raken. Vad säger du om dagens lopp? Det ska bli jättespännande och kul att ha Mia och Lisa i laget så här. Men vi är ju också ödmjuka inför att Mora, Umeå, och det finns säkert fler också som kommer kunna utmana, så vi ska försöka vara så skärpta som möjligt. Vad säger du om det här? Ni har ju följt varandra hela karriären egentligen, tävlade ihop redan som juniorer i Tärendö och så nu 30 plus och så var det här på en SM-stafett. Ja, men det är ju en fantastisk historia. Det känns som att det var igår som vi körde SM-stafett i, visst var det Härnösand som var den första? Ja, det tror jag. Och det började ju bra. Ja. Så. Så det kanske blir bra idag också. Ja, men det är absolut. Solen är med, så det ser ut att vara fina förutsättningar ute på banan. Ja, förutsättningarna kunde knappast vara bättre, Anders. Det är helt underbart att åka skidor idag. Det är vindstilla, det är snabbt och hårt, men ändå så att skidorna greppar. Det blir inte så mycket bättre än så här. Och här ser ni då en del av startlistan med de främsta lagen där Piteå ju har vunnit som sagt 4 år i rad och är favoriter igen, även om de har en liten annorlunda laguppställning än den som har vunnit tidigare. Den gemensamma nämnaren är Charlotte Kalla. Annars har ju Magdalena Pajala, Jenny Öberg och Sofia Henriksson varit med i laget förut. Nu är det alltså Mia Eriksson och Lisa Vinsa som får förtroendet. Men det finns utmanare. IFK Umeå med Elina Rönnlund, Linn Sömskar och Jonas Sundling är ett starkt lag. Silvermedaljör i fjol, bronsmedaljör året innan. Åsarna lite försvagade i och med att Ida Ingemars dotter tyvärr med ont i ryggen inte kan vara med. Men de har ett bra lag ändå med Frida Hallqvist, Emma Wikén och Lisa Svensson. IFK Mora med Anna Dyvik, Frida Erkers och Stina Nilsson kanske ännu lite vassare då. Vi ska inte glömma bort heller Falun-Borlänge. Som inte var med i år och därför har ett högt startnummer idag. Nummer 14, Moa Olsson, Moa Molander, Kristiansen och Maja Dahlqvist. Totalt 17 lag.
Det är i klubbsammanhang då 3x5 km och det är fristil på alla sträckorna. Det skiljer lite grann från hur det ser ut internationellt. Men 3x5 km, fri teknik, det är det som de här lagen ska åka idag. Mia Eriksson i Piteå stod ju längst fram i vågen, missar starten lite grann, kommer en bit ner. Det betyder att det är Offerdal som kastar sig fram istället upp i tät. Med Tilde Bongman, född 2001, sent på hösten, som kör den första sträckan. Ja, duktig löpare också, sticker iväg snabbt i starten idag. Lag nummer tre är Åsarna då med Frida Hallqvist. Försvagat förstås då när Ida Ingemarsdotter inte kan vara med. Och ett annat lag som hade kunnat vara med i täten men som får det lite tufft när Hanna Falk nu är skadad i Ulricehamn, som ju annars hade varit ett väldigt vasst lag. Ja, de hade haft ett kanonlag. Nu blir det svårare för dem. Nu är det junioren Agnes Berglund som har fått hoppa in och ta första sträckan. Anna Dyvik, IFK Mora, nummer 4, börjar jobba sig fram, ligger tvåa nu. Söker läge kanske att gå upp och höja tempot lite grann. Ja, det är ju så här, vilket inte är lätt att... ska något annat lag än Piteå vinna, då gäller det väl att ha ett försprång för Charlotte Kalla när sista sträckan börjar. Det är väl möjligen då IFK Mora som har Stina Nilsson som avslutare som kanske skulle kunna följa med Kalla och vara ett hot mot slutet. Absolut, så som hon åkte sprinten igår så känns det som att hon verkligen är tillbaka. Så då är det Anna Dyvik som går upp och trycker lite och blir det kanske så att slicker lite bakom henne. Anna Dyvik som har haft ett ganska olyckligt SM så här långt, gjorde ett svagt 15 km lopp inledningsvis där hon bara var 27, och så blev hon ju påkörd i sin kvartsfinal i sprinten och fick ju aldrig chansen att visa vad hon kan göra. Och så jagar Piteå då bakifrån Mia Eriksson som ju visat lysande form i de här mästerskapen. Var ju en överraskande femte placerad i 15 km loppet. Nu tar hon upp jakten. Mm, det var vaket, för hon märkte att det kanske allra farligaste laget, utmanarna mot Piteå, är på väg att slinka iväg, och det får ju inte hända. Liten lucka ner till Umeå. Med Elina Rönnlund då. Men här gör Dyvik det hon ju måste försöka göra, hålla ett högt tempo och hoppas att hon ska kunna skapa en liten lucka till Piteå kanske. Så är det ju definitivt. Jag tror faktiskt ändå att Charlotte Kalla helst inte har Mora med. Jag tror inte att hon vill ha Stina Nilsson i ryggen, så att det är nog samma uppdrag för Piteå-tjejen att skapa en lucka till sista sträckan. Ja, just det. Förstås. Främst för Charlottes del så är det en väldigt stor skillnad om hon får gå ut ensam eller om Stina Nilsson är i rygg. För Stinas del så klart att det är en fördel att gå ut före, men hon kommer nog ändå att få sällskap av Charlotte. Men hon väntar ju säkert, om hon har möjlighet att göra det, att följa med hela vägen in och kunna avgöra in i stadionområdet. Anna Dyvik fick ju sitt stora genombrott förra året med många fina lopp. Bland annat så vann hon ju U23 VM på två distanser. Hon är ju en duktig sprinter, men som sagt, U23-världsmästare också på distans i fjol. Mm, och det var ju fristil. Hon åkte också bra i världskuppen. Hon var 12 i La Clusaz när hon fick chansen där. Fantastiskt fina resultat, flera stycken. I år så tycker jag ändå att det känns på distansloppen att klassisk stil kanske har varit lite vassare. Idag är det fristil. Berätta om banan, Anders. Ja, de åker två slingor. Först åker man en slinga som är 3,8.
8 där man klättrar hela vägen upp. Lite likt det de har åkt för er som har sett sändningarna tidigare. De har haft 5 km slingan. Man klättrar och klättrar. Men man tar inte upp mot den högsta toppen. Utan man viker av efter ett tag och tar den här klättringen upp till slalombacken som ligger här inne på Vitberget. Sen är det snabb utkörning ner. Så varvar man ner i staden så går man ut på en 1,7 km bana som är i princip det man åkte i sprinten. Man fortsätter den klättringen där det vände. Den gången fortsätter man en bit till och det är totalt sett en jättefin slinga den här 5 km totalt som det blir för damerna. Lovisa Modig tar upp jakten. Sävast. Får en liten lucka. Lovisa är ju en duktig skidåkare. Var 15:e i 15 kilometers loppet. Pratade jag med henne efteråt, då var hon väldigt besviken. Hon hade skidor som inte alls gled då. Var ju med i Holmenkollen också. Har fått chansen i landslaget några gånger. Är en stark skatare. Då ser ni Umeå där nere med nummer 2. Ni ser Falun-Borlänge med Moa Olsson då. Lucka nu. Och så får vi lite lucka här ja, i klättringen. Före Piteå, Sävast och Falun-Borlänge som är på uppgång nu. Och då har de den brantaste delen kvar, den där mjölksidan sätter sig som hårdast, den där sista knäppen. Riktigt elak och brant och här kan det bli någon meter till, men Lovisa Modig går bra här. Drar hon med sig de andra? Nej, hon drar inte med sig Mia Eriksson i första hand i alla fall, men Moa Olsson går ju in där mellan och så Sävast uppe och tar täten till och med när utförkörningen börjar. Imponerande stigning av Lovisa Modig. Också väldigt stark stigning av Moa Olsson. Som var med och körde U23-VM tidigare för Sverige. Men som Miri Falunds lag kanske var det osäkra kortet. Det här har hon gjort väldigt bra så här långt. Umeå är 6 sekunder efter. Åsarna är 8 sekunder efter. Om vi lyckas plocka lag med starka uppställningar. Viktigt för Piteå att Mia Eriksson får kontakt nu utför körningen. Vivik glider upp i ledning igen. Moa Olsson för Falun-Borlänge. Kommer upp vid hennes sida. Ser att Lovisa Modig tappar på glidet här. Var inte nöjd med skiden efter 15 fritt. Kommer nog inte att vara nöjd nu heller. För här tappar hon kontakten utför och då är det ett före där det normalt sett inte skiljer så mycket. Det handlar till del om hur man står på skidorna, hur man jobbar, vilken fart man får med sig ner. Men det handlar också om hur bra skidorna glider. Så har de den här mindre stigningen i stadionområdet. Så kommer de ner och så varvar de sig med sig ut på 1,7 km slinga. Olsson gör det här väldigt, väldigt bra. Det är ett mycket bra lopp av Olsson. Verkligen, Falun-Borlänge-tjejen. Piteå på 4:e plats och har en bit fram. Intressant utveckling av den här stafetten från början. Ja, verkligen. Och det är klart att Anna Dyvik efter incidenten i sprinten du pratade om, Jakob, det är klart att hon är väldigt sugen på att göra avtryck i den här stafetten. Så går Mia Eriksson förbi Lovisa Modig upp till 3:e plats. 3,8 är Piteå efter nu. Åsarna är 6 sekunder bakom. Nu är det en ganska tung slinga som de ska ut på. Direkt in i stigning, klättring hela vägen upp, tillbaks ner till stadionområdet och så är det sprintbackarna in i stadionområdet också. Är man lite sliten här, har mjölksyra i benen, då kan man tappa många sekunder. Stockvik är på 6:e plats. Alicia Persson. Junioren. Ser det kanske lite möra ben på Anna Dyvik här. Det känns som om de
inte tappar mer utan kanske snarare kommer närmare. Ja, de får kontakt nu igen. Mia Eriksson för Piteå och Lovisa Modig för Sävast. Lag 3 och 4 och Alicia Persson för Stockvik närmar sig också. Det var en tuff körning hon ägnade sig åt där, Dyvik, som hon kanske får betala lite för nu. Nu går Moa Olsson för Falun-Borlänge förbi. Ni ser Åsarna där med nummer 3. Ni ser Umeå med nummer 2. Två favoritlag. Umeå 8 sekunder efter inne i stadion vid den varvningen. Umeå som alltså har Linn Sömskar och Jonna Sundling kvar. En åkare som gör det bra i röd dräkt där, det är Stockviks Alicia Persson, en junior som åkte bra på junior-SM tidigare i vinter, som börjar jobba sig upp och kanske kan få kontakt om hon avslutar starkt. Kom igen, Moa! Ja, så blir det lite lucka igen utför här. Ner till Piteå och Sävast. Det är inga stora avstånd det handlar om. Men de var uppe i rygg ett tag. Mycket fin sträcka av Moa Olsson. Verkligen bäddar för en kul fortsättning för Falun-Borlänge. En liten outsider i den här stafetten. Ett starkt lag, det har de ju. Men kanske inte ett som vi har räknat med ska kunna matcha de främsta. Viktigt för Piteå om Eriksson kan hitta lite krafter igen och ansluta en gång till. Hon har den långa, tuffa stigningen in i stadionområdet kvar att jobba med. Den går tätlagen in i nu. Moa Olsson för Falun-Borlänge, Anna Dyvik för IFK Mora. Så kommer Lovisa Modig för Sävast som också gör en bra sträcka. Och Mia Eriksson för favoritlaget Piteå, inte långt efter. Nu kör Dyvik hårt i stigningen och får några meter på Moa Olsson. Hon ska väl då kunna skicka iväg Frida Erkers med en liten ledning. Växer lite grann i sekunder räknat upp mot krönet där. En känsla och växla ut i ledning. Bra gjort av Anna Dyvik. Inte superform, men hon håller ihop det här på ett bra sätt. Frida Erker ska alltså ta vid. 12 i 15 kilometers loppet. Jagas av Moa Molander Kristiansson som var 8 i det loppet. Hennes bästa SM-placering. Ett fint lopp gjorde hon. Hon jobbar hårt nu för att få kontakt direkt. Moa som gjorde ett bra U23-VM i Schweiz tidigare i vinter. Piteå 6,7 sekunder efter. Lisa Vinsa, också U23-VM-åkare. I inledningen här på SM var hon 10. Så det är hyfsat jämna åkare här nu ute på sträcka 2 för tätlagen. Ja, det är det. Målande då går snäppet bättre än Lisa Vinsa i de viktiga tävlingarna hittills i vinter. Nu har hon ett försprång när hon går ut på andra sträckan. Sävast, lag 17 av Svea Holmbom och rödklädda Stockvik har Vendela Blom på sträcka 2. Fin sträcka av Alicia Persson. Elina Rönnlund, Umeå, ett av favoritlagen, var 16 sekunder efter på 7:e plats. Och nu är det Linn Sömskar ni ser som tar upp jakten här. En viktig sträcka nu för Umeå förstås. För de har ju en stark avslutare i Jonna Sundling. Som de andra får sig upp med om hon går ut samtidigt med dem i täten. De får inte gärna vara efter. Nej, om det är Charlotte och Stina Nilsson som går ut för de andra lagen där framme, då måste hon ha kontakt. Ett annat lag som har chans på medalj
kanske lite svagat nu såklart när Ida inte är med, men det är Åsarna, de var 7, ska vi se, de var vid växling 18 sekunder efter på 8:e plats. Vinsa har gått i kapp. Moa Molander Kristiansen har gått upp och tagit ledningen nu före Frida Erkers, men Lisa Vinsa har gått ut hårt av kontakt. 6 sekunder har hon tagit titeln på hyllan. Lite mer mjölksyra troligen i benen än vad de andra har. Nu är de uppe på den här platån där det är ganska lätt åt ett tag, så är det så att de inte tokkör så får de lite återhämtning här och de kan ligga i rygg. Den som går stenhårt är ju Linn Sönskar. 16 sekunder efter i växlingen. Ja, nu är hon i kapp. Och nu är hon i kapp. Ja, det är imponerande. För ett annat av favoritlagen, alltså IFK Umeå. Så hon har gått för hårt här, Linn, eller om det var kontroll på den där jättestarka inledningen för hennes del. För Umeå på sträcka 2-4 lag har de Borlänge, IFK Mora, Piteå och IFK Umeå. 4 främsta favoritlagen får vi väl säga då. När Åsarna blivit lite försvagat. När Ida Ingemars dotter tyvärr var tvungen att avbryta sitt SM-tävlande. Tyringen. Ja, och som du var inne på i början av loppet också, Lysehamn, när Hanna Falk försvann, de hade ju också varit stor chans att vara med i den här klungan som gör på medalj. Risken de tar, Vinsa och Sömska, när de går ut så pass mycket hårdare än de andra lagen, det är ju att när det blir körning, när man kommer fram till den tyngsta stigningen som är på toppen här, en ganska lång, hyfsad brant som slutar väldigt brant, om någon av de andra lagen kör där och man redan har en hel del mjölksyra i musklerna, då kan man stumna totalt eller tappa många sekunder. Men å andra sidan, de har ju egentligen inget val om de vill vara med och slåss om medaljerna. Då är det ju att täppa till på den här sträckan. Ja, vilken spännande stafett. Just här, för er som har sett sändningarna tidigare i veckan om man åker 5 km slingan, just här så bryter man av lite och åker rakt fram och fortsätter att ta svagt upp, för istället för att ta en stigning upp till vänster så kommer man tillbaks ner här och med utför och så följer man klättringen här. Så att man har tagit bort en stigning, den ser till höger, den kullen är inte med på den här banan. Men å andra sidan går man direkt in i den längsta och värsta stigningen. Så totalt sett så blir det en bättre sträckning det här, så som banläggarna har valt att göra. Och ni såg också att det dröjde innan lag nummer 5 anades i bild där skoten stannade. De 4 första har gått ifrån ganska rejält nu vad det verkar. Åsarna var ju i växlingen 18 sekunder efter. Där är det Emma Wikén som åker som... Hon har varit sjuk, hade egentligen nog lite i kroppen när hon åkte i Holmenkollen. Kände av att det loppet inte blev så bra, sen kunde hon inte vara med i Falun. Det är första loppet efter sjukdom, det kan slå åt lite olika håll. Jag pratade med henne innan, hon var lite osäker men ville göra en chansning. Nu går de upp i den tuffare stigningen här. Ska vi se om någon agerar då. Vi vet att Anna Dyvik står med hörlurarna på. Vi ska alldeles strax höra lite med Anna, men vi följer gärna det här viktiga skedet i stafetten nu med 4 lag tillsammans på sträcka 2. Lisa Vinsa blir det som prövar. Moa Molander driver upp tempot. Ingen släpper. Då blir det en attack från Vinsa. Frågan är om hon hinner fram innan backen är slut. Piteå alltså. Det verkar lite svårt för henne att komma fram. Nu brantar det på här. Då är det fortfarande så att det är Falun-Borlänge. Det är IFK Mora. Det är Piteå Elit och det är IFK Umeå där uppe på toppen. Fick Vinsa släppa lite grann där. Ja, i den brantaste delen. Ja, men hon får väl kontakt där igen. Anna, vilken spännande stafett det här är. Ja, jättespännande. Frida gör det bra. Ja, berätta om din sträcka.
Ja, men det gick ganska lugnt i början där och sen så då kände jag att jag ville snäppa upp farten lite grann, så att jag försökte trycka på där på platten liksom, men jag fick ingen riktig lucka, så jag fick som slita ganska hårt där i onödan egentligen. För sen i backen kände jag ju att alla var med mig ändå sen, och ja, men det satte sig lite i benen. Jag har inte varit så pigg muskulär sen Falun, så att det kostade ganska mycket att gå hårt där på flacken, men jag vann ju min sträcka, så jag är nöjd. Ja, du gjorde det. Jag har givit Mora ett fint utgångsläge för fortsättningen här. Nu ser vi en utförkörning och då är det tre lag och så är det en liten lucka ner till Piteå, men i stort sett fyra lag. Hur kommer det här att gå nu då? Ja, vi kommer ju vinna, så ja. Det blir bra. Ja, men vad skönt, då vet vi det. Ja, det är bra. Ja, tack så mycket, Anna. Ja, tack. In i stadion nu efter 3,3 avverkade kilometer snart. Väldigt fint lead på Lindsömska, står bra på skidan också, jobbar hårt, får en lite lucka utför. Vi kikar uppe vid 2 kilometer, hur såg ut bakom de här, så var Åsarna nu uppe som 5, 25 sekunder efter. Lindsömska gör en jättesträcka, gick ut 16 sekunder efter, går i kapp, går ifrån. Det är en helt underbart bra sträcka av Lindsömska. Mycket bättre än vad hon visade i fristadsloppet tidigare under SM-veckan. Och då blir det ju ännu mer raffinerat nu om hon kan fortsätta att trycka här nu på den del som är kvar. Och avståndet till Piteå växer ytterligare några sekunder eventuellt. Då blir det ju en jakt då. För det är starka namn de har nu på sista sträckan. De här lagen, Jonas Sundling då för Umeå, för Falun-Borlänge är det Maja Dahlqvist, för Mora är det Stina Nilsson och för Piteå är det Charlotte Kalla. Det är ju ett helt underbart scenario det här. Det kunde ju inte vara roligare. Nej, det är riktigt bra klass på det. Och den insatsen som gör, nu har hon 1,8 kilometer. Har hon pigga ben här, Lindsömska, så kan hon bygga upp ett stort avstånd, för de ser slitna ut bakom henne nu. Här kommer Emma Wikén. För Åsarna i sällskap då med IFK Moras andra lag, junioren Emma Larsson. Femma och sexa ligger de. 30 har vuxit till 34-35 sekunder ungefär. Och Lindsömska matar på. Ser fortsatt stark ut. Erkers kanske får släppa Momlande Kristiansen nu också. Och Lisa Winsar ser riktigt sliten ut där nere. Falun Borlänge 9 sekunder efter. Och Piteå. Ja, såg de inte hela vägen. Det är minst 20. Det ser ut som att tappa för varje steg nu. Det är minst 20 sekunder mellan IFK Umeå och Piteå nu. Ja, det blir en svår uppgift för Charlotte Kalla. Det är ett, inte ett mardrömsläge ska jag inte säga, men ett mycket svårt läge. Att dels ta så mycket sekunder på bra åkare och också åkare som är så vassa i en avslutning. Det räcker ju troligtvis inte att gå i kapp. Hon måste också hinna få lite någon backa att avgöra också om Piteå ska stå som segrare. Ja, det är ett ruskigt raffinerat läge det här. Vi har ju sett vad Charlotte Kalla kan göra i jaktläge i stafetter. Minns OS-stafetten i Sochi. Där hon ju gick ut bra långt efter de bästa lagen, men åkte i fatt dem och vann den spurten. Mm. Hon har gjort det många gånger. Men den var ju helt fantastisk. Ja, vilt! Vilket läge, vilken spännande SM-stafett detta har utvecklat sig till. Vi tyckte det var spännande när de låg ihop de här lagen, men det är ju faktiskt ännu mer raffinerat nu när Umeå har gått loss lite grann. Och det är bra tryck i benen på Sömskar fortsatt. När det, ett jättelopp. När det kommer att vara ett jaktläge då för Kalla. Moa Molander Kristiansen. Gick upp ganska högt när hon stod i glidläge tidigare, bjöd in Frida Erkers, bjöd på bra luftsug. Falun Borlänge och Mora, tvåa och trea. Maja Dahlqvist och Stina Nilsson väntar nere i stadion på att ta vid. Men först
ska de upp för den här, den tuffa sprintbacken. Lisa Vinsa ännu inte har kommit, men Linn Sömskar är mitt i den. Det är 14 sekunder nu ner till Falun-Borlänge och IFK Mora. Det var 5 sekunder vid varvningen nyss. Och hon gick alltså ut 16 sekunder bakom Linn Sömskar. Det är en jättesträcka hon gör här. Ja, det är det verkligen. När hon nu bara har utför in mot stadion, in mot växling. Där Jonna Sundling i glimrande form står. Erkers har lite jobbigt nu att följa Målander. Ett brons och ett silver hittills i mästerskapen för Sundling. Och en strålande världskupphelg i Falun före de här SM-tävlingarna. Nu går hon ut i ledning i SM-stafetten. Hur stor blir ledningen? Det får vi strax veta. Lisa Vinsa är väldigt trött på toppen av backen där. Det blir långt, långt avstånd för Piteå. Falun-Borlänge kommer att gå ut som tvåa. 17,5 sekunder efter Maja Dahlqvist. 18,7 sekunder efter Stina Nilsson för IFK Mora. Ja, hon krossar ju alla andra på den här sträckan, Sömskar. Hon tar ju över en halv minut på rubbet. Riktigt imponerande. Och så Charlotte Kalla då. 41 sekunder blir det till slut. Ja, inte ens... Ja, det ska vi inte säga. Vi vet vad Charlotte har gjort ibland, men det där är ju... Oj... Jonna Sundling var ju bland de 10 bästa i fristilsloppet i Falun i världskuppen. Hennes bästa distanslopp med fristil. Det här blir svårt. Ja, det är ju det. Alltså, det är inte vilka som helst som Charlotte måste försöka jaga i fatt nu. Det är ju väldigt starka åkare. Här alltså Dahlqvist och Stina Nilsson. Och där nere Charlotte Kalla. Åsan har växlat 59 sekunder efter. Mora lag 2, 1-0-2 efter. Som femma och sexa alltså. Men det är ingen som är i närheten av åktiden på Linn Sömskar på andra sträckan. Hon var helt överlägsen. IFK Umeå och Falun-Borlänge har aldrig vunnit SM-stafett. Mora har ju gjort det och Piteå har ju gjort det. Pratar du på damsidan? Just det. Mm. IFK Umeå som har en sån makalös bredd på damsidan. De flesta av de unga tjejerna är väldigt, väldigt duktiga sprinters, men många är också duktiga distansåkare. Flera av dem är på väg i en resa att gå från att vara utpräglade sprinters till att också bli bättre och bättre distansåkare. Och en som leder den utvecklingen är Jonas Sundling. Deras andra lag har nyss växlat som nia. Linn Sömskar står och pustar ut efter en jättesträcka. Så här var alltså ställningen efter två sträckor. Linn Sömskar som var i final i världskuppen i sprinten i Seefeld. Det bästa hon har gjort innan den här sträckan den här vintern. Och samtidigt som vi tittar på Jonna Sundling i ensamt majestät i täten på SM-stafetten så har vi med oss den som såg till att Umeå har det här utgångsläget. Linn Sömskar, vilken sträcka du gjorde. Tack så mycket. Ja, det var roligt. Berätta, hur kändes det? Hur var det? Hur tänkte du? Nej, men jag tänkte väl att jag skulle försöka gå ut ganska hårt. Det var 5 kilometer, men och sen visste jag att de var precis där framme. Så att, jag började se dem direkt efter första kurvan, så då tänkte jag nu är det nära, så då var det bara att gå på. Och sen när jag kom i kapp tänkte jag att nu jag lugnar mig lite liksom och återhämtar mig lite. Och så vet jag inte riktigt här utför körningen, så jag tror vi har ganska bra glid idag.
jätteskönt. Nej, men så då plötsligt var jag i täta liksom, så då tänkte jag, men nu, det är ju bara att köra. Utan att egentligen försöka gå för hårt, utan bara åka på stort och kraftfullt liksom. Det blev ju väldigt stora tidsavstånd. Var det en dag när det liksom bara allting funkade? Ja, men lite så tror jag. Det var det nog. Det är kul att åka stafett. Och vilket raffel det är nu på sista sträckan med de starka åkare som är ute på den. Hur tror du att det här slutar? Ja, det blir spännande. Vi får se. Vi ska heja på Jonna här. Och det är ändå 17 sekunder här i växlingen. Så att, ja, men hon är stark. Jag tror på henne idag. Tack så mycket, Lin. Tack. Och här kommer hon. Och bakom såg vi att Stina Nilsson åkt förbi Maja Dahlqvist. Så det är till tjejen som jagar bakom, så var det 18 sekunder vid växling till Stina Nilsson. Får se hur mycket det är när hon kommer upp på toppen av den här tyngsta stigningen på banan. Det är inte ett helt lätt utgångsläge att gå ut ensam i täten och vara bytet liksom. Nej, det är inte det. Normalt sett så är det absolut inte det. Man vill inte att folk ska komma upp. Men med en åkare med kvaliteter som Jonas Sundling har och som Stina Nilsson har, som har så bra avslutningar också, så kan de ha ett självförtroende. De kan. Det är ingen katastrof om de kommer upp bakom, om de har fått jobba hårt och gå in med mjölksyra. För att man har ett vapen till. Men det är klart att de helst inte släpper upp någon, och speciellt inte Stina Nilsson. Så här långt så ser det ju ut som om Jonas Sundling har gått jämnt och hårt, har inte givit dem något hopp om att komma i fatt. Här ser ni Stina Nilsson, och där nere nu också Kalla inne i backen. Har kol på Maja Dahlqvist nu. Nu är Maja Dahlqvist ett jagat byte. Det var alltså 18 sekunder mellan Umeå och Mora, och det har vuxit. Ja, Jonna åker jättebra där framme. Det har vuxit till 27 sekunder. 9 sekunder har hon ökat ut då till IFK Mora, till Stina Nilsson, Jonna Sundling, som ju är i fantastisk form och så här långt gör det väldigt, väldigt bra. Falun-Borlänge 39 efter. Piteå gick ut 41 efter. Och det är 49 sekunder efter. Jonas Sundling åker fortare än Kalla. Ja, hon är en sån där åkare som du var inne på. Jättebra form. Också en åkare som när i viktiga tävlingar, när hon har ett läge, då slår hon till. Det är ingen slump att hon har vunnit i Norge med U23-VM. Hon har vunnit SM 2 gånger. Är hon bara i slag så gör hon det bra när hon får ett bra läge i en viktig tävling. Det var imponerande. Det här ser ju väldigt, väldigt bra ut för IFK Umeås del. När man går ut med en sån klar ledning och hon sen åker fortare än Stina Nilsson och Charlotte Kalla på de första 2 kilometerna. Ja, hon ser ut också att ha bra kontroll på det här. Har inte stressat, har inte känt sig pressad. Har bara åkt stort och fint och kraftfullt. Här kommer Stina som alltså har fört upp Mora till en klar andra plats före Falun-Borlänge. Charlotte har tagit en 8 sekunder ungefär på Stina Nilsson på första delen, men det är ju fortsatt långt kvar. Det är ju 20 sekunder kvar. Möjligtvis Maja Dahlqvist där, ja, som Charlotte säkert kan klara av, men sen är det svårt framåt. Ja, Lin Nilssons, eller Lin Sömskars starka åkning på andra sträckan skapade avstånd som verkar hålla för topplagen. Här kommer Stina. Ska vi se om det har blivit någon förändring. 17,5 sekund var det alltså vid 2 kilometer. Nu är det 3,3. Och här kommer Maja Dahlqvist. Fortfarande före Charlotte Kalla. Då pratar vi. Nu är det
30 sekunder mellan Umeå och Mora. 18 sekunder har blivit 30. Hon går helt fantastiskt, Jonna Sundling. Ja, hon gör verkligen det. 46 sekunder ner till Falun-Borr länge. Och till Piteå 51 sekunder. Hon har kört ifrån... nu ska vi se, nu jämför jag med växlingen där. Ska jag jämföra med 2 kilometer som vi hade den förra kontrollen. Här ja. Där var Piteå 49 efter nu, de 51 efter. Charlotte har kor nu på Maja Dahlqvist. Nu är hon alldeles strax i rygg. Kan Maja bita ifrån sig det här läget? Kampen om bronset har ju det här blivit nu. 21 sekunder fram till Stina. Nu är Charlotte i rygg på Maja. Och Jonna Sundling är på väg att varva. Vi är på väg att varva lag, Jonna Sundling som vi trodde att det skulle kunna bli en spännande sista sträcka, men Jonna ville något annat. Hon har ju fortsatt att åka fortare än både Stina Nilsson och Charlotte Kalla mellan 2 kilometer och 3,3. Ja, det är en uppvisning av Umeå-tjejerna och... Din söm ska bädda för det här med sin jättesträcka, men det här tjejen gör också en jättesträcka. Ja, vilken glimrande form här i säsongens sista del av Jonna Sundling. Som visar vad hon kan verkligen. Ja, det är tryck i benen. Hon åker stort och fint. Ni ser Stina Nilsson i bild här. Jag sitter och tittar på Jonna Sundling i sista tunga stigningen. Och här är tjejen som avgör matchen om bronset. Piteå är förbi Falun-Borr länge. Charlotte Kalla har passerat Maja Dahlqvist. En stigning kvar. Ja, Maja är kvar. Kan är fortfarande slagläge, men hon ser väldigt pressad ut just nu. Och Sundling går på toppen. Nu kan hon unna sig att inte gå ner i värsta fartställningen direkt, utan njuta lite av den sista delen. Det sista upploppet nu in mot IFK Umeås första guld på damsidan i stafett. Efter en helt lysande insats. Elina Rönnlund inledde, Linn Sömskar gjorde en fantastisk andra sträcka och Jonna Sundling ger inte världsstjärnorna Stina Nilsson och Charlotte Kalla där bakom skuggan av en chans. Hon åker ifrån dem snarare, även om det möjligen kan ha ändrats alldeles nu på slutet, men under första delen av den här sträckan hon åkte snabbast. Här kommer Stina Nilsson som säkrar silvermedaljen för IFK Mora. Anna Dylvik, Frida Erkers har åkt. Och titta här då! Här kommer Maja Dahlqvist tillbaka. Hon kontrar. Hon åker i fatt Charlotte Kalla igen. Och vinner spurten om bronset så att Falun-Borr länge blir trea. Och huvudfavoriten idag ändå, Piteå Elit, blir utan medalj. Ja, de blir det. Maja Dahlqvist biter sig fast i rygg på Charlotte. Och så kontrar hon på toppen. De åker fort bägge två. De tar mycket på Stina Nilsson. Men Maja Dahlqvist åker ännu fortare. Helt medvetslös nu. Hon gör en jättefin avslutning i kappåk, men ändå kan hon växla om och slå Charlotte. Det var bra gjort. Ja, det såg ut som om det var avgjort när hon gick in i den där sista stigningen. Men så plockade Maja Dahlqvist fram. Grävde djupt efter de sista krafterna. Och sen hade hon sina sprintegenskaper. Hon är ju en
jättestark sprintåkare och kunde plocka fram det då på upploppet. Charlotte körde hårt hela den långa stigningen. De tog mycket på Stina Nilsson. Först bet hon sig fast i halva backen och sen så hittade hon nya krafter och bara tokrusa på slutet och fick en liten lucka till Charlotte. Imponerande avslutning av Maja Dahlqvist. Hon har visat det flera gånger. Hon visade i Dresden flera gånger. De var två individuellt och vann i sprintstafetten. Men nu gjorde hon det en tuff stigning också mot Charlotte Kalla. Imponerande. Åsarnas första lag har blivit femma för Umeås andra lag, sexa, Moras andra lag, sjua. Och här... Nej, förlåt, jag sitter och tittar på... Jag sitter och tittar på fel där. Vi... Det är lite trassel med måldatorn. Ja, jag sitter och tittar på en mellantid. Det är Åsarna som går i mål nu. Som femma då. Umeå två. Med juniorvärldsmästare som avslutade Moa Lundgren. Som vann JVM i sprint. En tidigare juniorvärldsmästare som avslutar för första laget till guld. Och en nuvarande juniorvärldsmästare som avslutar för andra laget som alltså blir sexa. Och på sjunde plats så har vi ett Moralag. IFK Mora 2. Och så är också Ulricehamn på gång, men först är det ytterligare ett lag innan dess. Emma Björklund avslutade för Mora. Östersund och sen är det Ulricehamn. De har det som internregel i Umeå, att man måste vinna junior-VM för att åka sista sträckan i ett lag. Ja, men det verkar ju så, onekligen. Tuffa regler. Ja. Ja, de har kämpat hårt, de här tjejerna. Och så kommer lag nummer 16 som är Stockvik. Filippa Lindman, som var 20:e i sprinten igår, som avslutar. Offerdal på gång sen. Evelina Bångman. Just det, i mål. Jaha, då har vi fått till vår intervjuposition också Jonna Sundling. Vi trodde att det här skulle kunna bli en lite spännande sista sträcka, men det blev det ju inte. Ja, nej, jag trodde också det kanske att de skulle där bak skulle komma kapp, så jag kände mig ganska, jag är lite stressad och nervös att de skulle jaga kapp fort där i början, men sen så fick jag ju tid bakåt och så, och då låg jag rätt bra till. Fick du ganska snabbt sådana tider eller? Nej, alltså det kanske var efter 2,5 drygt. Ja, ja. Så att tills dess så var det lite, ja, då, lite stressigt, stressig åkning. Men sen så när jag hörde att jag låg bra till så kunde jag ju ta det i min takt och den, bara köra på. Den stressiga åkningen kan jag säga, den var snabbare än både Stina Nilssons och Charlotte Kallas. Så ja. Att du verkar vara i helt lysande form just nu. Ja, nej, men kroppen har ju verkligen varit med mig nu på slutet, vilket är jätteskönt. Jag har ju haft lite tung säsong på så sätt att jag inte har fått till något lopp riktigt bra. Först nu i Falun då, så att det är bättre sent än aldrig att komma ifrån. Ja, vad betyder det att ändå få den här toppen under en säsong som annars har varit lite motig? Nej, men det gör ju jättemycket, och speciellt för det kommande träningsåret och nästa säsong. Jag tar ju med mig det här och det är ett kvitto på att jag hänger med, vilket känns jättebra. Vad kommer du ha för fokus framöver? Kommer det vara sprintinriktat? Du har ju gjort jättestora framsteg på distans, eller kommer du att försöka utveckla bägge delarna parallellt? Eller hur ser du på fortsättningen? Nej, men jag vill vara en allround-åkare. Jag vill kunna åka distans och sprint. Så jag kommer att fokusera på båda sakerna. Och ett SM-guld här nu. Hur hade ni snackat innan om den här dagen? Ja, nej, vi visste ju att vi hade ganska hårt motstånd. Och
vi försökte ställa upp laget ändå rätt så offensivt och tanken var bara att alla skulle köra så gott det bara gick. Och det gick ju bra. Ja, det gick ju fantastiskt bra. Nästa år så är det ett VM, en sprint i fristil på ett upplopp där man kommer krävas ganska hög fart. Funderar du nu extra på det inför träningen inför nästa år? Ja, jag har faktiskt redan kollat in där. Så att, nej, men sprinten i CFL nästa år kommer att bli ett stort mål, helt klart. Vad roligt. Ja. Ja, härligt att se dig idag och grattis igen. Tack så mycket. Ja, vad skönt att se en av dem absolut. Det finns så många duktiga talanger, unga, lovande tjejer som är bra i sprint i första hand men som också är bra på distans. Det är så skönt att se Jonna Sundling infria de ganska högt ställda förväntningar som vi har på henne i sprint och i nu också på distans. Det är så viktigt för att hon ska bli den sprinter som hon kan bli också, att hon blir också bättre på distans. En tjej som är väldigt skön att följa stolt. Då har vi med oss en nybliven bronsmedaljör. Det såg inte riktigt ut så när ni gick in i den sista backen. Men berätta om avslutningen, Maja. Nej, jag vet faktiskt inte riktigt vad jag tänkte. Men jag märkte att Charlotte inte drog ifrån så mycket. Eller ja, gjorde hon väl i och för sig. Men utför där. Så då när jag fick vila lite så var jag lite piggare. Så tänkte jag att jag ska väl till mål bara och jag åker det snabbast jag kan. Så... det var väl det jag gjorde och sen blev hon lite trött i sista backen, tror jag. Det var så du tänkte bara? Ja, typ. Eller jag vet inte. Jag körde bara det jag kunde, typ. Ja, och det räckte till brons. Hur känns det? Jo, men det var verkligen jättekul. Moa och Moa gjorde ju jättebra på sina sträckor. Så jag varit lite så här nervös när jag skulle gå ut med dem jag gick ut med. Det är inte vilka som helst, liksom. Så det var kul att vi lyckades komma upp alla. Ja, det var en väldigt intressant stafett och vi förberedde oss på en spännande sista sträcka. Sen blev det inte allting riktigt som vi spekulerade innan, men sånt är bara kul. Ja, nej, det var ju väldigt jämnt och så här hela vägen in till mål, så det var väldigt kul. Ja. Kanske inte det så det brukar se ut på damstafetterna på SM. Nej, roligt. Grattis. Mm, tack. Och där står Hanna Falk, ser ni, med det övriga Ulricehamnslaget. Hanna som ju gjorde illa ljumsken igår i starten i ett av sprintloppen. Och ju tyvärr inte kunde köra idag. Charlotte Kalla är med oss också. Det blev en... lite oväntad utgång på den här stafetten. Du förvarnade innan att det fanns många starka lag och så blev det ju verkligen. Ja, men så blev det. Hur tänkte du när du gick ut på sista sträckan? När vi försökte komma in i en bra åkning. Det är ju en rejäl stigning som vi har här på 3,3 ut från stadion. Så det gäller att hela tiden försöka glida för sidorna. Vi har ju sett det i såna här jaktlägen ibland tidigare göra fantastiska upphämtningar. Vad hade du själv liksom för tankar när du gick iväg? Tänkte du att det skulle kunna vara möjligt? Ja, men allt är möjligt i stafett så. Men samtidigt så var det en bit upp och jag visste att det är viktigt för mig att våga öppna offensivt men inte bli för stressad heller. Och när 3,3 var körd så var det ju en tuff sprintbana. Vi hade nästan samma stigning som vi har i sista sprintbacken att ta oss an till en början. Så det finns ju saker att göra där. Mm. Ja, det blev så. Hur berätta lite om det allra sista avgörandet i bronsfighten som det ju blev till slut. Ja, men jag försökte gå på hårt i de stigningarna som fanns efter att jag hade tagit mig i kapp Maja. Men hon var vassare än mig idag. Det har varit en väldigt lång säsong på en fantastiskt hög nivå för dig, Charlotte. Börjar du bli sliten? Ja, men det börjar bli. Ja, det förstår jag. Tack så mycket. Ja, tack. Ja, en
intressant damstafett som alltså slutar med guld till IFK Umeå, silver till IFK Mora, brons till Falun-Borlänge och en fjärde plats då för laget som vunnit fyra raka före detta, Piteå Elit. Vad kul! Ja, det var en rolig stafett. Och mycket fina insatser från åkare som verkligen tog chansen när de fick den, som kanske inte normalt syns så mycket TV, men som verkligen visade idag att de är duktiga skidåkare. Då pausar vi en liten stund från längdskidorna. Det är en herrstafett som väntar. Startskottet går 10.30. Vi kommer väl hit en stund innan det, men häng kvar. Det är mycket, mycket från SM-veckan. Men kort paus från längdskidorna nu. Sändningarna från SM-veckan sponsras av Svenska Spel, Technos Färg, Skellefteå Kraft, Norra, medlemsförening för skogsägare, och Prioritet Finans, finansiella tjänster för företag.